Hej, jag heter Roger Åberg och det här är en exklusiv första provkörning av det här. Zeekr 007 GT. Eller som den kommer heta i Sverige när den kommer dit, 7 GT. Eller det där vet jag faktiskt inte riktigt om det kommer hända. Men den heter som sagt 007 GT här i Kina, där jag är och kör den här just nu. Och man har sagt att det internationella namnet på den här bilen kommer vara 7 GT. Och eftersom vi har fått SUVen 7X så tänker jag, gör man ett internationellt namn så måste man ju sälja den internationellt. Och vi är ju ett kombiland, så därför måste man sälja den i Sverige. Med det sagt, det finns inget officiellt om de kommer sälja den eller inte i Sverige. Men skit i det. Nu tittar vi på vad det här är, för det här är riktigt bra. Om du har hört talas om Zeekr 7X förut så är det en SUV som ser typ likadan ut som den här. Vi svenska journalister som har kört den är ju... Vi kanske inte har hyllat den, men vi tycker väldigt gott om. Det är en riktigt bra bil. Framförallt så har den ett riktigt bra pris. Den här rackaren här i Kina är ännu billigare än vad SUVen är. Och ja, då borde den vara ännu mer prisvärd. För, och det här är viktigt, den har alla samma features som SUVen har. Men är en kombi. Det här med att det är en kombi, det är egentligen inte att det händer saker här bak, att det är så otroligt mycket utrymme här. Det är inte här det roliga händer. Utan på en kombi så är det ju faktiskt det roliga här. För man sitter lågt. Nu ser jag bilen, man kan hänga på bilen. Och det är bra. Man sitter lågt. Jag ska inte säga att man sitter lika skönt och lågt som i en Taycan. Ja, det är fan nära. Och jag kan säga så här, i en SUV sitter man inte lågt och härligt. Här i Kina så har den här bilen en skärm här framme. Vilket gör att när man laddar så kan man se liksom hur snabbt det går här framme. Och det är ju härligt. Den skärmen kommer vi inte få i Europa. Den här looken som faktiskt är designad i Göteborg. Jag vet inte om jag börjar vänja mig mer vid den eller om jag börjar tycka om den. Men med den här färgen, riktigt snygg faktiskt. Rumpan är kanske inte helt 100. Den skulle kunna få vara lite kraftfullare, lite fläskigare. Men det ser trevligt ut. Här inne är det, jag skulle säga att det är tillräckligt med utrymme. Det är ganska långt utrymme. Man får verkligen sträcka sig för att komma in ända dit. Och det finns jättemycket utrymme här. Här i Kina så kan man få det här utrymmet med ett kylskåp i, om man känner för det. Men det är tyvärr inte så högt. Här skulle jag vilja att det gick ut lite mer. Jag skulle vilja att det skulle vara mer kombi. Så att om du har en jättestor vagn och funderar på att köpa ett kylskåp, då kanske inte det här är rätt bil. Laddar gör ju den här bilen, den laddar svinsnabbt. Pappret 480 kW och vi såg laddtest på den här igår. Då låg den och trimmade i alla fall på 340-350 utan problem. Det här är den lilla frunken som är 20 liter-ish. Det finns en som är lite större också. Nu har jag kört den här under 2 dagar och så det här klippet kommer bli lite konstigt. För klippen ni kommer se strax hände igår. Nu är det här den ljusa inredningen, men vi känner igen väldigt mycket från Zeekr 7X. Det är faktiskt så att det finns ett syskon till den här som heter bara 007, som är då en sedan. Och den har den gamla ratten som man känner igen även från 001 som är där borta, som hade touchknappar och massa konstigheter. Den här har istället fysiska knappar som är mycket bättre. Sen så har vi den stora skärmen och det här är det kinesiska systemet såklart. Och sen så har vi de här knapparna som vi också känner igen från 7X. Där man har den här och den där som man kan programmera som man själv vill. Jag ska inte in och pilla i systemet här för ja, min kinesiska är väldigt dålig. Inredningen känns faktiskt väldigt trevlig. Där bak är det också väldigt trevligt faktiskt. Det kanske inte syns så väl, men det är riktigt gott och plats. De här bilarna har också den här elektriska dörrarna. Som gör att man inte behöver anstränga sig genom att stänga dörrarna själv manuellt. Och nu sitter ju han normalt för honom där och det här är jag framme. Och ni ser, det är
duktigt med benutrymme. Det här är ju en ganska låg bil, alltså det är ingen hög SUV. Och då kan man ju tänka sig att det skulle vara lite mindre space uppåt. Men det är faktiskt riktigt gott om utrymme här ovanför huvudet. Och det är ju mycket tack vare att det är glastak här. Men även om jag liksom lutar mig bakåt och lutar baksätet som man också kan göra. Så finns det ändå men typ så här mycket kvar innan man slår i här. Och det är ganska ovanligt i den här typen av bilar. Till exempel Polestar 4 har ju bra uppåt här, men om man lutar så kan man ganska lätt slå i. Man kan toucha huvudet om det vill sig illa. Så det är ganska bra betyg. Bra betyg är också att man får stöd för benen ända hit fram. Eller stöd för rumpan och benen ända hit. Det brukar ju vara så i de flesta elbilar att sätena har en lite konstig position eftersom man är svårt att komma ner med benen eller fötterna. Eftersom det sitter ett stort batteri i botten. Det här är ett bra betyg. Nu har jag åkt lite baksäte här och jag måste säga att det är ganska trevligt. Den här bilen är precis som Zeekr 7X så är den liksom bestämd men inte mjuk. Kineserna brukar gilla mjuka bilar så det är lite överraskande faktiskt. För det här är ju en kinesisk specifikation på den här. Det har ju inte ens blivit klart om den ska komma till Europa. Men det som är intressant är ändå att man känner liksom vägen men det är inte smärtsamt utan det är bara rätt mysigt. Och man sitter som sagt bekvämt och inget att klaga på här bak. Det enda jag skulle kunna klaga på eller vilja ha här bak är faktiskt en skärm här som man skulle kunna styra lite tempo och lite sådär. Jag antar att det finns stjärtvärme och sånt här i så att det skulle jag vilja kunna styra härifrån om man snällt pratar med sin chaufför. Gänget här säger att det här är första gången som det här händer i typ landets historia att ett gäng kommer hit och på tillfälligt kinesiskt körkort får köra runt. Därför kör vi nu i Hangzhou som är en stor stad, i alla fall med svenska mått mätt. Jag tror det bor 11 miljoner människor här, så alltså fler än i Sverige. Det härifrån kommer bland annat Alibaba. Här kommer DeepSeek-gänget sitter här och Zeekr har ett huvudkontor här. Så lite så Silicon Valley fast i Kina. Nu ska jag få köra, vilket ska bli väldigt, väldigt trevligt. Hoppa in här. Trycker man på bromspedalen så stängs dörren. Nu har vi bara kört en liten stund, men jag kan direkt säga att det här är det finns en anledning till att vi gillar kombis i Sverige. För det är ju roligare att köra en kombi än en stor SUV. En SUV är tung och det här är inte så lätt heller, men den känns dels sittställningen att man sitter mycket lägre ner, men också att känns mycket mer nimble att hantera den här. Nu får jag upp kameran här. Jag får upp en av kamerorna bak så att jag ser till vänster. Den som på Kia dyker upp här nere, den får jag upp i min head-up display. Det var ju otroligt härligt. De kinesiska systemen har ju inte haft speciellt lätt att översätta sig till Europa, för som det är helt enkelt olika vägar, olika regler och olika data och framförallt olika data. Här verkar man ha mer data för att bland annat så ser man statusen på rödljusen. Så jag ser i skärmen både här och här om det är grönt eller rött eller så. Det är ju bekvämt. Man kan ju titta ut genom rutan också, men det är ju bra att systemet vet att det är rött och inte. Nu är ju inte det här den enda kombin som finns i hela världen. Både Audi och BMW har ju sina modeller bland annat. Och Volkswagen också såklart. Jag upplever lite mer att man sitter lite lägre ner den här i ID7. Och både BMW och Audi är ju pricey. Det är inte ens klart om den här kommer till Europa som sagt, men om den gör det så hoppas jag på ett pris som är betydligt bättre än både Audi och Merca. Det här är ju också mindre, eller borde vara mindre rent
rent så teoretiskt. Men den är inte mindre. Framförallt i baksätet så är den ju skitstor. Den är otroligt lättkörd. Den är liksom bekväm, härlig. Den känns liksom stabil och trygg och härlig, men ändå enkel och följsam. Väldigt väl avvägt måste jag säga. Om vi pratar om inredningen så jag tycker om den här skärmen som är framför föraren. Den är liksom, innehållet på den är inte helt magiskt. Det är liksom vad det är. Det är man har hastighet och lite saker och lite färddator och sånt. Jag skulle vilja ha karta här på den. Men den är snyggt placerad och ganska fin i sin form. Den här skärmen som är i mitten är väl kanske inte svinkul. Den ska liksom vara där. Den är en platt sak, en tablet som ligger i mitten. Och ratten är asskön. Den är verkligen rätt storlek och trevlig på alla sätt och vis. Och dessutom fysiska knappar, vilket ju är... De kallar ju den här för GT och det är både den här och den vanliga 7an har ju lite så sportig attityd i sig med lite såna här och detaljer och orangea säkerhetsbälten och sånt. Efter att ha kört den här nu i Kina så kan jag konstatera en sak. Det handlar inte så mycket om att det faktiskt är en kombi. Det är bara mer en förutsättning för oss svenskar att vi liksom kan inte ha en sedan. Men det handlar framförallt om att det är här, att sitta här och köra. Att det är härligt att sitta lågt. Jag är egentligen inte någon som hatar SUVar. Jag tycker att de kan ha sitt syfte. Det kan vara härligt inne i stan och sitta lite högt. Och det är lite skönt att vara lite musklig och så här. Men det här är så mycket roligare. Det är liksom det här vi har väntat på. De flesta saker här i livet så är det ju som att den är bra på det här och det här, men så är det där. Det är bra på det här och det här, eller så är det för dyrt. Och den här rackaren, om den nu kommer och om den nu får ett pris som vi förväntar oss, har inte någonting som är fel. Eller ja, den är tillverkad här i Kina. Det är av ett kinesiskt företag, för Zeekr är ett kinesiskt företag. Det är det som är felet med den här bilen. Annars så är den irriterande bra faktiskt. Så nu ska jag passa på att köra lite mer för den här. För att man vet ju faktiskt inte när den kommer till Sverige. Så att man får ta chansen när man har den helt enkelt. Hej då!